ska vi över till Emil Hellerud som är reporter på plats. Emil. Jag står här på Rosenbad med statsminister Stefan Löfven. Den stora nyheten här har varit att 300 miljoner ska MSB få för att begära hjälp från NATO-länder. Betyder det att vi kan komma att få hjälp från NATO-länder nu? De 300 miljoner är till för att vi ska kunna betala det som tillkommer kostnader här hemma. Liksom 25 miljoner för frivilliga organisationer som gör. Därutöver har vi gett MSB då möjlighet att efterfråga hjälp från länder som ingår i partnerskap för fred. Och flera av dem har hört av sig, så där ser vi goda möjligheter att få ytterligare hjälp. Kommer vi att få stöd från NATO-länder? Är det säkert att de kommer att hjälpa till när det brinner på flera andra platser i Europa? Flera har hört av sig, men det är ju så att för hela Europa så är det flera bränder som är igång och den fördelningen måste andra sköta. Vi kommer att begära mer hjälp och jag är övertygad om att vi får mer hjälp. Vi måste ta höjd nämligen för att det här är långsiktigt. Det kommer att dröja innan bränder är under kontroll och släckta. Det kan uppkomma nya bränder och nu tar regeringen höjd för i förväg se till att vi har resurser som behövs. Och vad kommer det vara för typ av hjälp vi kan få? Det är exempelvis ytterligare brandflyg. Det kan vara en resurs, men det kan också vara personal naturligtvis. Brandsläckningspersonal, det kan vara annan typ av hjälp också. Det är MSBs uppgift att efterfråga det som behövs mest utav så att vi gör rätt prioriteringar. MSB sa ju tidigare på en presskonferens idag att det kan bli svårt att räkna med hjälp nu när det brinner till exempel kraftigt även i Grekland och andra platser i Europa. Kan vi verkligen lita på att vi kommer att få den här hjälpen? Det är flera länder som har hört av sig som vill bistå, men det är klart att det måste ske en koordinering också på europeisk nivå. Så är det ju och vi måste ju vara beredda också att visa solidaritet där vi har problem. Men regeringens uppgift nu det är att se till att ta höjd för att det här kommer sträcka ut sig i tid. Det kan uppstå nya bränder. Vi har enorm torka runt om i hela landet. Nu tar vi höjd för att vi ska kunna avropa mer hjälp. MSB har ju också tackat nej till hjälp. Skrev ju Dagens Nyheter om igår kväll till exempel. Vad är det som vi behöver för hjälp som vi tackar nej till och som vi ändå kan få? Nej, MSB gör det tillsammans med räddningstjänsten. De gör ju den bedömningen. Vad behöver vi mest av allt nu? Det är de som gör den prioriteringen. Och då tar de in naturligtvis den hjälp som man behöver mest utav. Och det är viktigt att vi till exempel kan ha uthållighet i flyget så att säga. Att de flyginsatserna kan fortsätta för det här är långt ifrån över i tid och det kan återigen som sagt uppstå nya bränder. Regeringen tar höjd nu för detta och ser till att vi kan ha de resurser som behövs för att få kontroll över bränderna och släcka bränderna. Slutligen, du pratade ju också om att det är ytterligare åtgärder som ni är beredda att genomföra. Vad kan det vara för någonting? Vi tittar på redan nu är fullt fokus på att släcka bränderna, få kontroll på bränderna, men vi måste också börja se de skador som faktiskt uppstår för skogsägarna, för bönderna som har en oerhört besvärlig situation och därför så arbetar vi intensivt med ett nationellt stödpaket också för Sveriges bönder. Tack så mycket Stefan Löfven.